Ja, en av ganska många matchvinnare i AIK den här aftonen var Patrik Karlgren med en handfull svettiga räddningar, måste vi väl säga. Vad tycker du om din egen insats? Nej, jag tycker att jag gör en bra insats från början till slut liksom, och sen, men jag tycker framförallt att vi är en fantastisk laginsats, och det, vi är en man mindre typ hela matchen liksom, så, men jag vet inte, jag är fantastiskt stolt över laget, så det är det jag vill hylla. Hur svårt var det att bli en man mindre så pass tidigt i matchen, tycker du? Nej, jag vet inte, det är klart att det spelar med en man mindre i ett underläge liksom, det, men sen får vi 1-0 där och sen får de en utvisning och det blir lite jämnare, men sen de har ju rätt bra tryck i sista 15-20 kanske. Och då backar vi hem och vi har riktigt bra koll på dem, tycker jag. Det såg lite illavarslande ut med ditt knä i slutet där. Är det någonting som gör ont fortfarande? Är du orolig? Nej, jag är absolut inte orolig. Han landade och det gjorde ont just för stunden. Typ som en lårkaka, lite ovanför knät liksom. Så det, han landade rätt på det, så det var lite is och linda så är det klart sen. Hörru, du har en hyfsad sommar, tycker jag. Ja, tack så mycket. Grattis. Tack så mycket.